SCCC har varit en otroligt viktig produkt för alla racerbanor. Jag snackar inte bara Ring Knutsbro, utan det är för alla racerbanor. Det är egentligen mycket skuld till varför vi står i en sån här restaurang idag. Det är ju mycket sånt som har grundat väldigt mycket bra på racerbanorna. Riktiga toaletter, bra med asfalt, snygga prydliga lokaler och så vidare. Så att jag hoppas att vi ska komma tillbaka till det, den glansen SCCC hade för sig 10 år sedan. Va? Och det är inte alls omöjligt. Det är inte alls omöjligt att vi kan göra det, för det finns ett stort intresse runt omkring bilar. Det märker vi här på banorna med track days och med aktiviteter med bilen och för bilen. Både till företag och privatpersoner. Så att bara vi gör det hanterbart för alla och folk känner sig välkomna dit de ska titta på racingen, så är jag helt övertygad om att vi kan locka tillbaka detta här. Miljöbiten måste vi ta hand om. Vi måste se till att vi hamnar i snacket om elbilar och om att vi sköter oss. Vi är inte så farliga som vi verkar. Vi är ganska bra på att ta hand om miljön. Vi utvecklar morgondagens bilar här på motorbanan. Och det måste vi bli bättre och berätta. Vi utvecklar, vi var först med biogas. E85 var vi snabba på. Vi kommer att bli väldigt snabba på el också. Om inte minst bilarna kommer att bli snabba på el.